Så, då har vi loggat in på Artportalen och jag är inloggad i mitt eget namn. Och för att hitta Atlas-projektet får man gå på teman. Och inte Atlas-inventering, det kommer inte fungera, utan vi går på Atlas-kartan. Och då kommer det upp en Sverigekarta som ser ut så här. Det är inte så mycket att jobba med, utan då skriver vi in först Trollsländ, och då kommer det upp som alternativ där man kan vara lite lat. Och sen går man på region och skriver Närke. Sen så kan man då välja år ända bak till 1900, men projektet är från 2016. Och då tar vi till 2017 så här långt. Sen kan man då välja vilken typ av ruta man vill ha, men vi ska ha 10x10. Man har valt det, då trycker man på sök. Så laddar det en liten stund. Kommer det upp en karta med rutorna i Närke. Observera nu då att det är en bugg i Artportalen som gör att en del rutor ligger fel. Landskapsgränsen har förändrats lite grann. Man kan byta lite olika typer av kartor här. Så Open Street och Sverigekartan. Och man kan då zooma in. Då kommer det oftast upp siffror och olika färgkoder så här på. Hur många arter som är sedda och vad rutorna heter. Det ser ni när jag bläddrar runt här. Så kommer det olika namn på dem. Sen kan man då bestämma sig för vilken ruta man vill trycka på. Då trycker jag på den här rutan. 09F8E. Som ligger nere i Svennevad. Då kommer det upp här. Här ser man rutan. Sen har man då en lång lista på vilka arter som är noterade i rutan. Man kan se vilka som har rapporterat ifrån rutan. Hur många fynd som de här rapporterna har. Då. Sen ser man vilka arter som saknas. Det kan vara bra. Och man ser också vilka angränsande rutor de är noterade i. Den här atlasrutan är ju den som låg i mitten. Då. Man kan också trycka på den här knappen som heter fynd. Platser i Atlasrutan. Då kommer det upp en ny flik. Vi går tillbaka. Ny flik här då. Och här kan man då trycka på någon av de här. Över Korpetorp. Då ser man vilka arter som har rapporterats där. Rättare sagt alla fynden från den platsen. Man kan välja en helt annan plats. Lissjön. Det går då att zooma in i kartan. Zooma ut naturligtvis. Klickar bort den där. Går tillbaka till Atlasrutan och stänger fönstret med. Nu vill jag titta lite mer på själva rutan, hur den ser ut. Det kan, speciellt när man då ska orientera sig och titta vart det finns olika miljöer, så kan man då zooma in så här. Dra runt och leta efter de här olika miljöerna som man ska leta trollsländer i. Och då kan det vara bra att byta ibland. Kartor här. Jag är nu ute och letar efter en sjö med gungfly. Då har jag sett den här lilla sarven här som ser lite intressant ut. Det är svårt att veta från Sverigekartan om den passar in på om det finns gungfly där. Då kan jag ju gå på andra typer av kartor. Då gäller det att välja rätt. Väljer den här så har jag ingen höjdare. Utan hybrid är ofta ganska bra. Då får man ett flygfoto. Samtidigt som det är lite väg. Markeringar kvar. Då kan jag zooma in här så ser jag att ja, det finns antydan till gungfly men inte så mycket. Var hittar jag gungfly i rutan? Då kan jag komma ihåg den här lilla den här Lissjön som jag hade här nere. Och då zoomar vi in där. Ja, det börjar se lovande ut. Här ser man ett område med gungfly. Där hade jag också gungfly med mosaiksländer i fjol. Ja, man kan välja lite olika typer av kartor här. Här har vi Open Street. Så, nu vet du hur du har koll på din Atlas-ruta. Övriga instruktioner kring projektet hittar du på Trollsländor i Närke. Det finns en länk från Närkes insektsförening.